Godmorgon internet! En sak idag nummer 484 och det är den 19 februari 2024. Och jag ska inte prata om Sora idag heller, alltså OpenAIs nya text till video eller video till videogenerator. Um, det får ni helt enkelt kolla själv. Jag räknar kallt med att ni drunknar i fantastiska exempel på vad den här modellen kan göra. Och jag räknar också med att ni är så drillade nu att ni drar lite sådana här exponentiella kurvor och tänker att om det ser ut sådär för ett år sedan och det ser ut så här nu, var kommer det ta vägen framåt? Jag räknar också med att ni tar hela den här multimodalitetstanken så här att vi har gått ifrån text till text till text till, text, till bild till text till video till bild till text till video till video. Hur det här liksom smälter ihop och blir en eh, ganska fantastisk röra. Men det är inte det vi ska prata om. Utan vi ska prata om någonting som ligger mig väldigt, väldigt varmt om hjärtat. Eh, hälsa. Eh, och det är så här att var, var tredje sekund så drabbas någon i världen av demens. Och demens är ju en, en folksjukdom. Eh, ytterst få av oss kommer undan det. Så här när vi blir riktigt, riktigt gamla så, så kickar liksom det in. Men man kan också få det alldeles för tidigt. Det där lät ju hemskt. Det är ju naturligtvis alltid alldeles för tidigt att få demens. Men jag tror ni förstår vad, ni, vad jag menar. Att, att det, det. Ja, men vi, vi börjar om det där va. Så här, demens är en, ett fruktansvärt tillstånd och det är någonting som jag är livrädd för. Jag vill inte tappa skallen liksom. Och vi har än så länge inga direkta botemedel mot demens. Men kan man, kan man sätta in insatser tillräckligt tidigt? Alltså man kan upptäcka att man är on a demens trajectory så att säga tillräckligt tidigt så kan man sätta in vissa åtgärder för att bromsa det och liksom stävja utvecklingen lite grann. Och kanske få ett par goda år till. Och Det här är ju någonting som forskningen har tittat jättemycket på. Hur vi kan tidigt detektera demens. Eh, och, och Det senaste nu som jag läste, det är fantastiskt, det är alltså en, en kombinerad forskargrupp från Warwick i USA och eh, Fudon, tror jag de heter, Fudon University i Shanghai, som har tittat på eh, 52 645 blodprover. Poängen med de här blodproverna är att de är över 10 år gamla, de flesta är 15 år gamla. Och det betyder att man kan lite grann så här resa, tillbaka i, resa tillbaka till framtiden. För att tittar man på de blodproverna som är så gamla och sen konstaterar hur har det gått för de här patienterna sen, eller de här människorna, de här individerna som var friska för 15 år sedan. Hur mår de nu, 15 år senare? så hittar man 1417 blodprover eller deltagare som har utvecklat demens. Och då kan man ju gå tillbaka de här 15 åren i tiden och titta, kan vi hitta någonting gemensamt i de här blodproverna som indikerar att de här människorna skulle kunna få demens? Och så får man naturligtvis sålla bort en massa falska positiv och man får sålla bort en massa andra markörer så Men du får en panel här, en, en biomarkörpanel, men jag tror det är 11 stycken olika proteiner som man kan titta på. Som kommer att indikera att den här personen med 90% sannolikhet kommer att få demens i framtiden. Och det här är ju, det här är ju helt fantastiskt. Och det här är ju egentligen inget nytt, vi har sett det tidigare med hur man till exempel gick in och analyserade gamla läkarjournaler från 100, 150, 200 år tillbaka och la AI på de här journalerna och kunde konstatera att även om inte läkarna såg det då så fanns det mönster i de här journalanteckningarna som gjorde att man tidigare hade kunnat upptäcka helt nya sjukdomar om man hade haft den här datamängden och lägger AI på det. Och det är lite grann samma sak man gör här nu. Och här måste vi kanske då börja fundera på värdet av att vi, att vi sparar undan så mycket sån här information som möjligt. Vi sparar undan läkarjournaler, vi sparar undan blodprover i mängder. För att sen kunna göra lite grann den här tillbaka till framtiden-manövern. Och både lära oss liksom så här långsiktigt lite långsiktigt vad vi kan leta efter för mönster. Men också väldigt konkret hitta sådana här saker som de här proteinerna som indikerar att här har vi demens på gång. Och en sak till som är viktig här, det är ju hur kostnaderna för sånt här hela tiden sjunker. Då kan vi titta på det här med sekvensiering av vårt DNA. Som där det, det första mänskliga genomet, jag tror det kostade över 3 miljarder dollar att plocka fram. Och nu har vi företag som lovar att och ta och, och analysera ditt DNA, full genom, för ner mot 100 dollar. Det är helt fantastiskt vilken utveckling vi har. Så det här var En sak idag nummer 484. Vi måste hålla ögonen på hälsobiten. Ses vi imorgon igen hoppas jag. Hej!